Hej och varmt välkomna till en ny video. I dagens video så tänkte jag visa er vilka böcker jag läste i maj. Så denna video är en maj wrap-up. Böcker jag läst i maj. Nu kör vi. Jag kan säga så här att det blev en ljudbok och 3 fysiska böcker. Och med tanke på att jag pluggar så är jag jag är nöjd. Jag kan också säga att jag läste en ganska tjock bok i slutet av maj som tog upp större delen av slutet av månaden. Så ja, jag tänker att vi börjar med boken. För att jag läser ju svenska 1 på gymnasienivå. Vilket betyder att jag skulle läsa 2 romaner. Och i början av maj så läste jag Mio Mio av Astrid Lindgren och Torka aldrig tårar utan handskar av Jonas Gardell. Och dessa 2 böcker läste jag ganska tätt in på varandra. Så när jag hade läst de 2 böckerna så var jag inte jättesugen på att läsa. Så några dagar så gjorde jag inget, så då läste jag inte. Då tittade jag bara på serier på Netflix. Men jag valde att plocka upp en bok som jag haft i min bokhylla sedan kanske 2019. Ja, eller någonstans där. I alla fall ett par år. Jag läste Lisa Ewell, Jag fann dig. Eftersom jag kände att jag var på väg i en liten lässvacka så valde jag att plocka upp den här. För att jag har läst en annan bok av henne som heter Och sedan var hon borta. Och den boken älskade jag. Så jag tänkte att om jag nu inte ska hamna i en läsvacka så plockar jag upp en av hennes böcker som jag har hemma. Och jag drogs in väldigt snabbt. Jag tyckte att den här boken var riktigt bra. Den kanske inte var lika bra som Och sedan var borta. Men den kommer högt efteråt. Efter den boken. Jag gav den är en 5. Riktigt bra. Som sagt, Lisa Ewell vet hur man skriver en thriller. Och en thriller med twister, om man säger så. Så den här plockade jag upp. Så tekniskt sett så har jag läst kanske 6 böcker i maj, om man räknar med det. Böckerna jag läste före kursen. Men som sagt, denna. Nästa jag plockade upp efter den här. Jag kan säga att jag kommer att köpa fler av Lisa Ewells böcker. Helt klart. Nästa bok jag läste var den här. Detta var min och en bloggares bokcirkelbok för My Love. Det är då andra
delen i Säbyholms gröna fingrar, som handlar om Siri och Anton. Precis som förra gången när jag läste första, så kan jag säga att jag tyckte att kanske inte var en bok jag själv skulle plockat upp. Men nu när vi läste den i en bokcirkel så läste jag den såklart. Och jag gav den en 3, en svag 4. Jag tycker att det är så härligt att följa Siri och Anton. Jag älskar deras relation, hur de växer och blir starkare. Så ja, jag tycker verkligen om att läsa dem. Sen kanske inte det här är en typisk min bok. Men just för att karaktärerna, Siri och Anton, är så härliga, så ja, jag tyckte det var jättemysigt. Och sen då så ska vi gå in på den sista boken jag läste, som jag faktiskt blev klar med sista dagen i maj. Som sagt, det var den här. Jag har läst den här och blev klar med den sista dagen i maj. Detta är en bok jag fick på bokförlaget Polaris som recensionsexemplar. Jag har ju läst de 2 första. Och den här boken är på cirka 585 sidor. Och jag ska visa er hur texten ser ut. Så det är en ganska liten text. Och när det är en liten text, då har jag märkt att jag tycker att det är lite svårare att läsa, men det tar lite längre tid. Och sen beror det helt klart på hur bra jag tycker att boken är. När det kommer till den här serien så har jag läst de 2 första, som sagt. Och för att säga kort, så tycker jag att den här boken är den bästa hittills i serien. Jag gav den en stark 3, nästan en svag 4. Som sagt, jag tycker att den här hade mer fart, mer spänning. Det hände mer saker. Och sen, jag vet att jag kanske har sagt att jag inte tycker om de 2 första böckerna. Vilket är sant. Men är det någonting jag verkligen tycker är bra, så är det att jag gillar Nils Oxen och den före detta PET-chefen Margrethe Franks relation. Deras relation i hur den har vuxit från första boken till 3:e boken. Jag tycker det är så härligt att följa dem. Sen kanske jag kan tycka att det fanns delar i den här serien eller boken som jag inte tyckte var bra. Men ja, jag tycker att den här boken är hittills bäst. Så ja,
jag tänkte att jag ska göra en enskild video om den här serien när jag har läst ut alla 4 böcker och sen jag har en bok kvar så det är en till efter den här. Men för att se vad jag tycker så kan jag säga att jag tyckte att den här hittills bäst. Man märker att från första boken så var det väldigt segt. Det hände inte så mycket. Och sen i bok 2 så blev det lite bättre. Och så nu bok 3 så blev det ännu bättre. Så man märker ju att författaren lär sig att bli bättre på att skriva. Så framsteg. Ja. Och den sista boken jag tänkte prata om är en ljudbok jag lyssnade på. Lägger in en bild som heter The Hollow Places. Kommer inte ihåg vad författaren heter, men det ser ni på bilden. Den tyckte jag var jättebra. Jag gav den en 4. Om ni tänker en mix på filmen Silent Hill och Narnia-böckerna, tänker de 2 mixas ihop, så får ni typ The Hollow Places. Riktigt bra. Jag skulle vilja säga entertained. I was entertained. Vad det heter på svenska har jag glömt bort. Men i alla fall riktigt bra, spännande och stundtals creepy. 4 stjärnor. Så det var alla böcker jag har läst i maj. Berätta gärna i kommentarerna vilka böcker ni har läst i maj månad. När jag lyssnat på ljudböcker eller om jag har läst fysiska böcker. Berätta gärna hur många böcker ni har läst. Som sagt, en bra månad för mig tycker jag. Men till ses nästa gång så får ha det så bra. Och så glöm inte att gilla videon, lämna en kommentar och prenumerera på min kanal. Så ses vi snart i en ny video. Hej då!